Hej och välkomna till denna introduktionsvideo i Femdesign SPI Steel Joints. Det är en ny stålknutsdimensionering som finns med i nya Femdesign 15.1. Om vi går in och tittar i programmet här så har jag byggt upp en liten modell som består av stålbalkar och stålpelare. Denna video kommer att fokusera mer på den inbyggda, integrerade varianten. Men det finns även en fristående version av Steel Joints. Här ser vi en liten struktur som innehåller flera olika varianter av kopplingar. Vi har lagt på lite laster på den här strukturen och det finns även lastkombinationer. Går vi nu in på Steel Design så har vi här möjlighet att kunna definiera olika kopplingar. Och de kopplingarna som vi kan göra, det är de 7 olika typerna av som SPI definierar. Pelarskarv, balkskarv, ramhörn, balk-balkinfästning, stånginfästning, pelarfot och balk-pelarinfästning. Så vad vi gör här är att vi går in på Steel Design och jag går ner och väljer det nya valet Steel Joint. Jag väljer Define Joint. Och jag väljer Column Splice som då är pelarskarv. Jag får välja de två pelarna som ska kopplas ihop. Och om det finns en variant av den här kopplingen så kan jag då välja antingen pelarskarv 5 eller pelarskarv 6. Och de här siffrorna hänvisas då till SPIs häften. Jag väljer nummer 5 här. Och programmet kommer då att göra en liten markering här. SJ står för Steel Joint och det är bara en numrering i programmet. Medan typen som har valts är då CS5. Här då. Jag kan fortsätta och gå runt här. Vi har column base till exempel. Pelarfot. Och då klickar jag på foten här då. Eller om jag väljer flera stycken. På det här sättet. Nästa är balk-balk-kopplingen. Och då får jag först välja huvudbalken och då väljer vi den uppe i taket och den sekundära balken. Där var det 2 VKR som vi hade kopplat ihop dem. Vi har balkpelarekopplingar. Där då får välja pelaren och får välja balken. Och jag kan göra det på flera olika ställen. Vi har ramhörnet och då kan jag välja här uppe i toppen. Och här då så får jag också upp ett val att antingen så är det med svetsplåt eller så är det med bultkoppling. Och där väljer vi svetsplåten. Så jag skulle kunna gå in och välja bultkopplingen där. Och den sista varianten är bracing eller då stånginfästningen. Det är då får välja först huvudbalken och sen då de två stagen. Så att på det här sättet så kan man då gå igenom programmet och definiera hur man har sina kopplingar. Vi tar och gör en beräkning på det här. Och vi får fram utnyttjandegrader. Och det är ett nytt resultat som finns under Display Result som heter Steel Joint Utilization. För att nu gå in och titta lite mer på de här kopplingarna så kan jag då gå in och välja Manual Design. Och jag kan klicka på min balk-balk-infästning här då till exempel.
där man då kan få en lite tydligare bild på hur kopplingen ser ut. Och även då vilka beräkningar som görs enligt SBI och även då om det då skulle vara någon beräkning enligt Eurocode. Den här kopplingen utnyttjas 23%. Och programmet tittar då på flera olika lastkombinationer när den tittar på det här. Jag säger att den där ser okej ut. Så jag säger finish och väljer exit för att återgå här. Skulle det vara nu så att jag har en koppling som ligger mellan 80% och 100% så kommer den att vara markerad gul. Och en av dem är då, vi kan ta ramhörnet här uppe. Och här kan jag då definiera mina plåtar. Läget på vart den här kommer att kopplas in. Om den kommer att förvärmas. Och vi ser här då också att den översta raden här säger att när det blir utnyttjad 93%. Och går vi ner så ser vi också då att det är web weld check for plate. Så att här då så kan jag gå in och till exempel då välja svetsen. Och hade jag valt en svets som var 5 mm. Då kommer programmet att varna att den här är inte okej. Och det kommer då att bli en utnyttjad grad på över 100%. Jag går in och väljer en svets på 6 mm istället. Jag har möjlighet här nu att gå in och välja change solution. Så att jag då kan gå in och välja att ha en bultinfästning här istället. Och kunna dimensionera den i så fall där då. Så att det första valet man gör är inte definitivt. Och på det här sättet så kan man då gå runt och titta. Och skulle det då vara så att vi tar och tittar på hela foten. Så har vi då med skruvar här. Och det går att kunna definiera olika varianter här. Jag kan ändra på måtten. C1 som vi ser här då. Den satt till 55 och då kan jag ändra den till kanske 180. Och då blir den här okej. Okay. Skulle det vara så att jag hade valt ett större värde, då kommer programmet att varna för det här. Vad det är som är fel. Programmet kommer inte att kunna göra utföra en beräkning då. Så jag går tillbaks och skriver 180 här. Jag säger finish på den. Och den sparar då inställningarna. Och jag säger exit. Och är det nu så att jag vill gå in och titta mer i detalj, så kan jag då välja detailed result. Jag högerklickar på min koppling som jag har. Och jag får då upp en tydlig bild på vilka krafter jag har i mina kopplingar i de olika lastkombinationerna. Jag får upp ritningar och figurer som visar vilka mått jag har. Och även då så avslutar den med kontrollerna enligt Eurocode. Alternativt om jag hade haft en speciell beräkning enligt SBI. Ja, då hade den varit definierad här. Så att den här kan vi då lägga till i dokumentationen. Och jag kan ta sen och skriva ut den här på min valfria skrivare. Hade jag valt att köra med den fristående varianten så hade det sett ut så här. Och den här kan man då välja vilken typ av koppling som jag då vill ha. Så att jag kan då definiera mina pelarskarvar, balkskarvar och så vidare. Och jag kan då gå in och se de 51 olika varianterna jag har här. Och det kan även då finnas en underkategori så att säga då på till exempel den här stånginfästningen. Och att jag då får gå in och titta på vilka profiler det är som jag ska fästa in. Och om de i sin tur har någon typ av variant.
Jag kan gå in och välja next. Och med den fristående varianten här, då måste vi ju självklart gå in och mata in våra egna laster. Och jag kan då gå in och säga 10, 15 och kanske 25. Då har vi kört next här. Och jag kan gå in och välja min excentriciteter, vilka svetsar jag vill ha, vilken typ av svets, om det ska vara en stumsvets eller källsvets. Excentriciteten på stag nummer 2 och dess svets. Och även då geometrin, om det så att de hade överlappat varandra, till exempel. Här får jag då ut resultaten här nere. Och jag kan säga finish för att spara den här. Och här nu då så kan jag spara min koppling då. Så att jag döper den här till stånginfästning 1 till exempel. Och den kommer nu att sparas i ett bibliotek här uppe. Jag då kan gå in och välja den i framtida beräkningar till exempel då. Så, det här var en kort introduktion, och vill ni veta mer om det här så ta gärna kontakt med en av våra säljare. Tack!